Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi gå och... Hej, säg hej. Hej. Nu ska vi gå och kolla lite second hand butiker. Det finns en jättenära där vi bor som är så här billig. Där allting kostar typ 5 euro. Ja, 3 eller 5. Ja, 3 eller 5 euro. Sen, jag tror inte jag hinner kanske det, men jag hade velat gå till Irregular också, för de har rea. Jag tror, jag vet inte, jag gick förbi i morse det var sent. Mm. Men han börjar, han kommer typ jättesent. Okay. Vi kanske kollar det också. Mm. Freja har glömt mask, så nu ska hon låna min mask för att gå in och köpa mask. Så är det nu. Och här är det. Clarisol. Jag har faktiskt fortfarande aldrig varit där. Alltså vi bor precis bredvid. Vi bor i det här huset. Och butiken är där. Och jag har aldrig varit där. Alltså det är så konstigt. För jag älskar att köpa second hand. Men jag går till de dyrare. Och spenderar alldeles för mycket pengar. Så det här kan bli kul om man hittar något bra. Men jag tror att det här är en sån butik som det finns en jävla massa skit. Om man kan säga så. Och så får man liksom leta och hitta bra grejer. Oj, hon börjar direkt. Hon spanar. Jag behöver en t-shirt som jag kan klippa den kroppen. Jag tänkte precis på det när jag satte på mig min t-shirt. Jag är typ så dålig på att hitta grejer i såna här fulla butiker. Det är så svårt. Man måste... 5 av 5. Perfekt är det här. Ja. Så himla passande, eller? Alltså, det är lite svårt att se när du har byxor på, men det är lite konstigt att den går ner mer där fram, du vet. Ja, det är som en så här... Aha, nej det gjorde den inte. Jag ser typ inte den ser ut, så jag får kolla på klippet. Det är en lite skev längd. Ja, okej. Okay. Det blev inga stora... Stora handlingar, men jag köpte den där lilla toppen, den gröna, den här som jag visade. Och Freja köpte en söt liten klänning. Oj. 3 euro, 3 euro. Bra grejer. Yeah. Okej, okay. Här har vi vår favorit, the vintage irregular. Fantastiskt. Jag tror typ att jag har spenderat kanske 10 000 kronor där. Alltså no joke. Så jag köpte den här. Vänta. Jag köpte min Prada-väska. Jag köpte en Balenciaga-väska. Oj. Jag köpte ett par Gucci-byxor som jag aldrig använt. Nej. Som jag måste sälja. Och sen köpte jag typ 3-4 andra grejer. Ja. Den här har jag köpt också. Allting. Det här är då en dyrare butik, men här nere är saker på rea, så det ska vi kolla på. Fashion. Men den var ändå ganska dyr, den kostar 50 euro på rea. Den kostar 100 annars. Jag gillar den här. Och sen passar jag inte med vad jag har på mig nu. Men. Den här t-shirten gillar jag jättemycket, men, och den här är fett cool, men jag vet inte om den är så här. Man kommer kanske tröttna på den efter en användning. Jag tänker om man har typ så här någon shorts och en liten crop top. Men alltså egentligen är den typ inte min stil. Oh my god, Trump. Alltså gud, de är alltså titta jämför mina, jag får bara ben nu. Men alltså jag vill typ ha dem. De är jätteroliga. Ja, alltså de är jätte. Jag måste ha en t-shirt som går precis. Ja. Oj, här var det så mycket bättre ljus. Jag behövde gå till jobbet nu och Freja är kvar i butiken. Vi får se om hon köper, alltså hon hittar en kavaj, en tröja och de där jeansen. Det kommer typ bli ganska dyrt för att han sätter lite höga priser. Alltså jag förstår det för att han har ju en liksom snygg butik och det är han som väljer ut alla kläder. Men typ den där bara tie-dye tröjan kostar liksom 20 euro på rea. Alltså den kostade 40 innan och den har så här inget märke ens. Så att
Jag köpte ingenting. För att jag måste tänka på mina pengar. Jag är på jobbet. Jag har med min dotter. Det är ingen här just nu. Okej, okay, oj. Update nu så ska vi... Oj. Alltså jag känner mig som en basic bitch i min outfit. Men, jag gillar inte heller min, men det är 40 grader så då tar man vad man har. Ska Freja gå och hämta ut ett par glasögon och så ska vi ta lite bilder och sen ska jag gå till jobbet. I våra basic bitch outfit. Här ska jag då ta bild på Freja här, vi har hittat en bra pose och sen så kommer det några andra och ska ta bild precis bakom, ja. Så konstigt, alltså jag är helt i chock faktiskt. Jag vill nästan ställa mig framför henne och bara... Wow, man ser verkligen en bra look med masken. Vad blir det då? Jag tyckte typ de var lite coola, hur ser de ut på? Mm. God morgon allihopa, nu är jag ute i min killes kläder och en alldeles för stor keps och ska köpa lite pannchoklad, kanske någon croissant. För att det är faktiskt det man äter här i Frankrike, det är inte ett skämt. Tack, jag glömde mask. Mm. Och så går tillbaka igen. Så där, då har vi den. Jag ska som sagt köpa lite croissanger och pannchoklad för att det är det man äter till frukost här i Frankrike. Väldigt näringsrikt. Alltså det är så varmt, klockan är, men gud, panik. Klockan är typ 11 och jag dör. Alltså det är så varmt. Det ska bli 40 grader idag. Jag vet inte hur jag ska överleva faktiskt. Nu ska jag gå och träna. Jag är på med det här setet från Stronger. För att jag har inget att tillägga. Jag ska gå och träna nu så ska jag äta lunch med Paul och sen ska jag, vad ska vi göra? Promenera lite i Marais tror jag, men det är ju 400 grader så det kommer bli jobbigt. Alltså gud, det här är helt orimligt. Men jag kan säga, gud vad otrevlig jag är som har hört dig. Hörni, positiva nyheter. Vi har bestämt vart vi ska åka på semester och vi åker om 2 veckor. Först, jag har jätteroliga planer. Först nästa vecka så kommer Vera Lin. Det ska bli så kul. Det var jättelänge sedan hon var i Paris senast. Så att hon kommer vara här i typ 4 dagar. Och sen dagen efter hon har åkt så åker jag och min pojkvän på en roadtrip i Frankrike. För att det blev alldeles för komplicerat att åka utomlands. Det är liksom inte, det är inte läge. Så att vi stannar i Frankrike. Men jag har inte liksom utforskat andra städer så himla mycket. Jag har bara varit på franska rivieran och typ nu när vi var på en weekend för några veckor sedan i Bretagne. Men så vi ska åka till Bordeaux, vi ska åka till hans familj, så jag kommer träffa hans familj, jag är så stressad, i La Rochelle heter det. Och sen så ska vi typ åka till något annat ställe också. Jag vet inte om jag kommer vlogga eller inte på semestern för att alltså det är bara jag och min pojkvän, det kanske blir lite konstigt om jag tar upp min kamera hela tiden. Men vi får se. Men jag är i alla fall jättetaggad, så vi ska boka alla biljetter och sånt nu. Double espresso. Men inte när jag håller på med mobilen, det är tråkigt. Men du visar något, jag vet. Ja, jag är social. Får
frozen margarita. Jag tar på den ungefär. Because I said I don't like your pants. C'est bon? Merde. Et on va faire de la margarita. Vous pourrez venir en boire. Ah ouais. Update, jag är full som barn. Alltså vi har druckit frozen margaritas. Åh, det är så starkt. Så jävla gott, alltså. Magisk skapelse. Ni hör ju på mig, jag kan typ inte prata. Det är också otroligt varmt. Det är därför, alltså jag har druckit 3 stycken såna här. Och jag håller på att dö. Jag tror att det är för att det är för varmt. Så att jag har inte druckit tillräckligt mycket vatten. Men som tur är har man öl också. Varannan öl, eller vad är man säger? 3 Men ja. Vi fait le tour. Et c'est Michael Jackson, Earth, Wind and Fire et tout. T'as pris le dessert? Alltså jag håller på att döda, det är så jävla varmt. Alltså hörni, det är så varmt i Paris just nu så att jag kan inte andas. Nej, alltså jag... Jag har precis kommit tillbaka till min pojkväns lägenhet. Han är och handlar lite mat. Och jag har tagit en dusch för att jag höll på att dö. Alltså det är 40 grader och det finns liksom ingenting som svalkar. Alltså vindarna är varma. Det är hemskt. Alltså jag längtar tills det blir höst. Så mycket. Eller jag först längtar jag tills vi åker på semester för då är det faktiskt trevligt att det är sommar. Men sen alltså så fort jag kommer tillbaka till Paris så vill jag att det blir kallare. Idag är det fredag, vi ska bara chilla hemma för att alltså, det är omöjligt att göra någonting ute på stan för att det är för varmt. Så vi ska chilla här. Det blir nice. Halloj, nu är det några dagar senare och jag sitter och redigerar videon som ni nu har sett. Och jag inser att den också har blivit tillräckligt lång. Jag förstår inte varför jag hela tiden tror att jag måste filma jättemycket. För att ha content, för att alltså jag här, nu tyckte jag inte att jag hade filmat så mycket och den är redan liksom över 10 minuter så att jag tycker att den kan vara klar här. Så börjar vi en ny video istället som kommer upp nästa vecka. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon, ni får jättegärna ge den en tumme upp i så fall så blir jag motiverad att fortsätta och glöm inte att prenumerera på min kanal såklart så ni inte missar någon ny video. Och kom ihåg att följa mig på Instagram, stefani.jh. Jag postar nästan varje dag, postar, gud vad fult. Och kommer uppdatera massa från min semester och allt sånt där. Så kolla in det och så hörs vi i nästa video, puss!